det vi hörde i bakgrunden innebär att klockan är 9:30 och dags för kvällens show, kvällens kick-off tillsammans med vår orkester. Hjälp mig, jättestor varm välkomstapplåd. Här har vi Terry and Company. Present our band, Terry Anderson and Mark Osana. And for the next few minutes, we're going to do a musical show. And all you have to do is sit back and relax and enjoy. And so, please welcome Terry Anderson.